Tjena, tjena! Och välkomna till ett nytt Rocket League. Oj! Hej! Hej! Det var en liten, jag vet inte, var det en fransk accent? Tjena, tjena! Det var en annorlunda men rolig öppning. Vi kör dubbelt rankt idag också. Nu möter vi två experter. Vi kör med Octane idag. Och jävlar. Två experter. Det är så, vi körde en liten uppvärmningsmatch här innan och då vann vi med 5-0. Och då mötte vi en master och en pro. Och du, ja, nu stod du lite vägen. Där kör du på boll. Ja, du kan ju ändå köra på boll. Du manglar ju så. Jag har kört på boll. Åh jävlar! Jag har kört på boll. Fan! Okej, bra. Ja, och jag kör på boll. Nej, jag kör. Eller du kan ju... Jag är sprängd. Det där är på mål. Okej, jag är tillbaka. Back in business, jag kör. Åh, jävla dubbel touch. Bra. Oh. Nej! Åh, oh, så kommer han sån här. Nej, jag är han. Oj, de fucker. Nej, och nu är vi uppe med det. Jag har ingen boost överhuvudtaget. Men det gick ändå. Aj, ja, okej. Okay. Snällt. Helvete. Bra. Jag kör. Jag kör på boll. Nej, jag vet. Nej. Går upp. Helvete. Jag var bombsäker på att det inte gick på mål. Ah, fan vad jämnt det. Åh, herregud. Åh, jävlar! Kör på mig, men... Okej! Till en klar målfans till det där. Jag kör. Åh, oh, men... Nej, ja, den är nu på mål. Och de missar. Nej. Ah, de har flit med studsarna. Mm, det var jämnt.
Ett bra tag. Och mina kickoffs har varit ganska bra också, men... The Legend 27 Rocket League. Inte sponsrat av den... av den reklamen som är gjort. Jag vet inte vem det är som har gjort det eller... Förresten, är det oss på Steam? Du heter NHJ. Och jag heter Fruktsädare 11. Då är det. Okej. Ja, det blir ju svårt. Oh my god. Men vad fan? Tack. Det här var ju bara absurt att jag missade. Skulle invita mig. Vad händer? Du menar att vi kanske ska komma och köra standardmatch för idag? Nu står vi och bara kör in i varandra. Vi står... Alltså, ser du vad vi gör? Vi har stått så här sen kickoffen. Vi bara stod och körde in i varandra hela tiden. Ingen ville backa för att då hade de förlorat för det. Vi har fyra mål. Kom igen nu. Eller inte. Eller jo. Ett mål. Nej. Han kommer. Fuck. Jaja. Men vi ses i nästa match. Då är vi tillbaka. Det var vi. Och nu blev det standard. Med... Yeah. Med The Legend 27 som gäst. Så det kan bli jobbigt med kommunikationen här. Eller han gör, kan göra mål direkt här. Okej. Ja. Ja. I'll take it. Jag kör. Det är ju dumt. Jag såg inte att du var där, jag trodde alla tre stod på rad. Nu ska vi se. Okej. Vi möter fransmän. Vill inte ta den där bollen. Kör för bara... Oh, det där är bra, det där är bra. Du har den en gång till. Aj, fan. Jo. Och där kom... 27, där. Kör för bollen. Oh, jävlar. Är de ett party, de tre? Ja, det är de. Dålig kommunikation där. Åh, jävlar. Åh! Till sådär konstigt. Ha, ha, ha! Alltså, herregud. Jag måste sprängla som också. Ja, vi leder i alla fall. Nej. Är det inte. Oh my god! Om det där blir ett mål. Det har
Nej. 27 fixar han. Han är helt själv. Åh, åh. Åh jävlar, det där på mål. Åh jävla lite har det. Eller vänta. Vad fan är 27? Jag har inte sett han på ett tag. Helt tidsanställd. Jag måste göra han med... Måste, nej, vänta. Jag försöker fixa. Vad fan? Next game. Ja men så laggar det så att jag inte... Ja men det där var ju bra. Åh fy fan. Åh ja, det där var inte... Åh herregud, hur fan kan vi hålla noll? Nej! Faktiskt inte... Men det är inte... Åh! Fuck. I'm not gay, bud. 30 pounds is 50 pounds. What? What? Om ni förstår, skriv i kommentaren. Ta det. Ja, nej så. Oj, så ser jag. Jag skrev no problem och det bara thanks. Trevligt. Vad jag måste säga. Någon av er kör. Någon av er, jag kan ju bara snacka fortfarande med dig. Jag tror alla har varit på det. Han leftade för det. Du fejkade båda två, oh my god. Alla leftade. Åh herregud. Vi tar en avslutande match, va? Så, då var det sista matchen för idag. Det är det. Men en expert också. Hej. Jag har mål. Nej. Oj, okej. Det var inte det jag ville se. Okej. Kör. Oh, det är... Oh. Vad var det där? Alla vill. Eller... Ja, men så snodde du mig. Får be om ursäkt. Ja, han lyssnade faktiskt på det. Ah, det där var ju... Jag gör ett långshot. Det är väldigt bra. Att alla kör likadant. Alla är på sista. Det har du. Är du inte sämre i Brooklyn i det andra laget i alla fall?
Jag kör på bort. Oj, hej. Oj, lite hårt. Ja, det där var teamwork. Är det tyska eller något? Oj. Sorry igen. Jag skrev så här några gånger. Okej, då kommer jag. Ja, det är så skönt. Då leder vi med 3-0 här. Oh. Va? Oj, förlåt. Körde in i mig. Alla. Jag ska gå på så. Fuck. Jag positionerade mig för jag förväntade mig att det skulle komma ett skott och jag ville täcka. Ni har också flera mål kan. Nej! Eller en assist eller något. Vadå? 27 har inte... 27 har gjort 3 assist. Jag har gjort 3 mål. Vill också vara med i 3-klubben. Det har ingenting. Någon assist, det är bara max. Åh. Oh. Hur mycket poäng har du? 70. Ja. Typ. Åh. Oh. Ja. Typ som att savea den där. Ja. Wow! Så kan man ju inte. Det är så jättebra för mig. Allt är inom min plan. Ja, och så över. Åh oh, nej, nice shot så. Jag fick en där. Så pass som gjorde målet. Vem står bredvid? Jag vet inte vem. Vad fan? Nej. Aj, jag kommer inte runt. Det var så nära att jag hittade. Alltså jag suger den vart. Varför är jag så hemskt? Jag var så nära att komma runt. Ja. Ja, det är en bra fråga. Du är inte sämst på plan. Hej, hej! Oj! Hej, hej, hej! Jag ser till den där. Är du desperat efter mål nu? Sådär. Nej, okej, självklart inte. Nej. Gud, så fort jag nuddar bollen så är det som om dålig. Va? Åh, det är inte. Nej, gud. Jag missade den här också. Jag behöver inte säga ett mål. Alltid behöver jag en assist. Okej. Eller ett mål. Enkelt. Du får ett mål. Vänta, 6 sekunder kvar. Jag tror 4 och en halv minut att göra någonting hemma. Du är sist i vårt lag, ändå håller med poängen här som är etta i det alltså. Kör.
Vad fan gör The 27? Han ligger på rygg och snurrar runt. Jag tror han breakdansar eller? Jag tror han har tagit vinsten. Jävlar. Jag ska fan också göra lite kortare. Jag åker runt på rygg. Alla gör konster. Åh, herregud. Avslutade dagens video. Nu fick jag en kamera. Tack för att ni har tittat på dagens video. Nu ska jag förstöra kameran här så att ingen kan se vad de håller på med. Och så att alla blir ut. Tumma upp videon om ni gillade. Tumma ner videon om ni inte gillar chokladkakor. Så ses vi i nästa video. Exakt. Ja. Det gör vi imorgon och det är Survivor Games. Ja.